Per Bolund är besviken. Gud så besviken han är och tydligen visade sig nu och håll i hatten att Socialdemokraterna inte vill genomföra Bolunds verklighetsfrånvända politik nu när Miljöpartiet lämnat regeringen. Vem hade kunnat gissa detta? Inte Per Bolund i varje fall som nu gråter ut i media om sossarnas svek. Socialdemokraterna nu i regeringen väljer att inte gå fram med viktiga miljöförslag som är klara, som är färdiga och som skulle verkligen behövas för att nu snabba på omställningen och minska vår klimatpåverkan. Det är ju ett svek som jag ser det. Kan det vara så att till och med Socialdemokraterna som tagit pris i både naivitet och verklighetsfrånvändighet faktiskt insett att väljarna inte gillar Miljöpartiet och deras straffskatter att man inte kan höja bensinpriset varje vecka utan att folk faktiskt säger ifrån och att elpriser som är så höga att människor stänger av värmen i hemmet att det kanske inte är en valvinnare kan det vara så att till och med Socialdemokraterna insett att detta är dumt inför det stundande valet? Nej, självfallet inte. Socialdemokraterna är ju fortfarande beroende av Miljöpartiet för att få igenom sin politik och efter Per Bolunds snyftande i SVT tog till och med Annika Strandhäll paus från sitt poolbadande och svarade honom om detta stora svek. Hon menar att Per Bolunds politik är viktig och att de först måste samla stöd i riksdagen innan de lägger fram de som skarpa förslag. Så nej det är nog inte så att Socialdemokraterna insett vad som är bäst för Sverige och för väljarna utan att de istället bara inväntar ett bra politiskt läge och banar väg för att genomföra mer av Miljöpartiets politik. Vilket egentligen kanske inte är speciellt förvånande. Miljöpartiet får igenom sina konstiga förslag och socialdemokraterna får helt enkelt in mer skattepengar som de kan slänga på något projekt till ingen nytta alls som vanligt. Så trots att Miljöpartiet lämnat regeringen kommer deras skadliga politik tyvärr leva vidare ett tag till i varje fall. Men det glädjande i detta är ju ändå att deras katastrofala opinionssiffror och som det ser ut nu så blir det nog sista året med Miljöpartiet i Sveriges riksdag. Så den stora frågan är väl egentligen hur tänker du fira om Miljöpartiet åker ut ur riksdagen i september? Vi kanske skulle kunna fira allihopa tillsammans. Tack för att du tittat!